Borlänge vann kvällens match mot Söderhamn hemma med 3-2. Vi klev nu på andra plats. Vad säger ni om matchen, grabbar? Ja, vi har ju egentligen ingen bra match alls idag. Vi äger väl mycket puck och har ju kanske spelet mer än vad de har, men vi skapar inte de här riktigt feta lägen och vi är inte riktigt där, känns det som. Så spelmässigt var det ingen bra match, men det är alltid skönt att ta 3 poäng. Mm. Nej, jag håller med Pontus. Vi har ingen bra match riktigt, men vi tar ju 3 poäng och det är det som är viktigt. Du gör ju din första seriematch för i år. Ja. Får börja med en seger. Ja, det är alltid skönt att börja med en seger. Vad känner du din egen insats? Och... Ja, helt okej kan jag ändå säga. Att det går väl två puckar förbi mig. Första känner jag själv att jag ska ta. De andra är inte så mycket ord om, men... Vi vinner med 3-2 som sagt, och det är det som är det viktiga. Ni kliver upp på andra plats nu i en väldigt jämn tabell. Senast så stod ni Hedemora med 5-2 borta. Och Pontus gjorde ett hattrick där. Ja, precis. Hur kändes det? Jo, men det var jätteskönt. Framförallt att vinna mot Hedemora som vi torskade mot i premiären här. Och vinna ett derby till, det kändes riktigt bra. Sen är det alltid roligt att få med bidra och göra mål också. Kul att få göra säsongens första hattrick. Ja, du har ju gjort mål nu i 3 raka matcher. Ja. Känner du att formen verkligen är där och att ni fungerar bra? Ja, det är väl upp och ner. Idag var den definitivt inte där. Mot Hedemora kändes riktigt bra, så det är väl jämnheten man måste jobba på. Det gäller väl både mig och laget. Stundtals spelar vi riktigt bra, stundtals lite sämre. Men tittar vi jämnheten så tror jag det kan bli riktigt bra. Nu väntar ju en bortamatch mot Lindlöven här, och ni åker ner där. Ni vann hemma mot dem. Vad tror du om matchen borta nu då? Ja, jag tror det kan bli en svår match borta. Lindlöven är inte ett dåligt lag. Vi måste ju komma upp i spelet också. För spelar vi som vi gjorde idag, då blir det väldigt tufft där nere. Men kommer vi upp i spelet så tror jag att vi kan ta 3 poäng där också. Då får vi önska lycka till och grattis till segern idag. Tack. Tack så mycket.